spenderar jag alltid så mycket pengar. För jävligt. Yo, what up? God morgon allihopa! Du får hålla. Nej, jag vill inte hålla. Nu är det så här att vi har typ inte så himla mycket planerat alltså. Vi ska stå nu, snabbt som fan, hämta mitt körkort. Sen ska vi lämna in mitt däck på lagning, om det går. Det vet vi inte. I så fall ser du till att det går, det är då du säger jag är skaten TV. Mm, bara. Men gud! Men gud! Chilla! Och någon gång idag så ska vi ju träffa Jesper. Och vad han ska göra, det är väl någonting till sin kanal och sådär. Ja, men vi ser till att få den här dagen att rulla då. Ja, då rullar vi vidare. Sådär ja, på vägen till stan och det är jackasel idag och det gillar inte jag riktigt. Vi får helt enkelt flytta typ till Miami eller Florida eller något sådär va? Eller Australien. Du som hatar kryp. Ja, men man behöver fan inte bo i krypen. Australien är kryp. Ja, då har vi hämtat mitt körkort och jag tänker inte visa det dock. Nej, konstigt, det är lite onödigt. Ja, jävligt onödigt, för då vet ni ju exakt vad jag heter och personnummer och hela jävla brännan. Vad ska vi nu gå? Till bilen och fixa däcket. Fast inte till bilen och fixa däcket, vi ska till bilen för att sen åka och fixa däcket. Hallå! Hej! Låser det? Åh, så fan! Fan, det är inte gutt. Nej, det var jättedumt att laga det där däcket så det fick bli två nya. Kul! Och det vill säga, då kör jag ju med ett olagligt däck fortfarande. Så om det är någon polis som ser detta så ska jag fan att visa dig mitt riktplåtsnummer. Ja, snyggt! Vad fan? Så här, vi drar väl till Panduro? Ja! Panduro! Är du trött? Mm. Jag hade behövt den där som du har. Du hade behövt den här. Nu ska jag njuta av mitt kaffe och så får vi se vad vi är efter det. Yo yo, vi är hemma igen och det är massa rumpor i vädret. Hej, det är Jesper. Hej. Hej. Och vi ska äta kebab, pizza. Du, vad fan låt bli? What are you gonna do about it? Så mätt! Jag kommer somna. Jag kommer somna. Men nu ser vi till att få någonting gjort den här dagen. Hey! Det är piggare! Ska du göra din grej nu då? Ja. Okej. Okay. Kör vi då. 3, 2, 1. Jaha! Han ska göra en fet grej nu alltså, så gå in och kolla på The Jesus kanal. När det kommer ut, det vet jag inte, men gå in och kolla på hans kanal i alla fall. Jesper? Ja? Vad är det du ska hitta på nu? Vi ska... Just do it! Ja, lycka till. Alltså, det blir svårt. Ja. Det är rakt. Ja, jag tror på det. Ja, så gå in och kolla på hans kanal. Det är nog fan det konstigaste, slash sjukaste jag har sett i alla fall. Hej! Hej! Jag visste du skulle stå där. Fan. Du. Don't! Du. Det är fejk, jag lovar det. Det är fejk, men du har skott dit. Är det fejk? Om jag är fejk. Är det fejk? Du. Är det fejk? Skjuter du den på mig så... Åh! Oh! Fuck you bastard. Oh, you bastard! Sådär ja. Nu är det så här att vi ska ut på en roadtrip och jag måste byta tröja för det är så varmt med sån här tröja så sådär ja. Så om ni vill ha er egna skaten TV kläder så gå in på länken här under, skaffa era snygga tröja och så nu kör vi på roadtripen helt enkelt. Sådär, nu sitter vi i bilen och ja, det gick skitbra tills det här hände. Fy fan vad jobbigt. I don't believe in destiny, I just do what's best for me, don't listen to my... Sådär ja, vårt andra hem. Mediamarkt. Vad är det nu du ska hålla på att köpa? Eller vill du bara att de ska få se det när du väl har köpt det hemma? De kan få se det sen. Och gör man inte? För att hon ska vara glad. Det kostar mig 200 spänn att åka hit varje gång. Varje gång. Och kolla, han står där och flinar. Kolla hennes tröja.
Den är så fin. Ja, gå in på länken. Enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Hej. Utan att säga vad du köper, om du blir nöjd. Ja. Okej, okay. Ska vi säga vad det är för något hemma? Ja. Okej. Okay. Hej och välkomna hem till oss! Nu är vi äntligen hemma på... What the fuck? Okej. Okej, nu så här. Vi åkte till Mediamarkt för att Evelina var tvungen att ha en grej. Jag hittade någonting till mig med. Så vi öppnar den först innan vi får se vad hon har köpt. Ta inte den här fel. Nej. Nej, så fel! Åh, så snygg! Det är till min fina plats som ska vara här. Alltså, det är tufft. Och så ska jag nu det där så att den här stolen inte repar mitt golv. Men nu till det viktiga. Är du redo att visa... vad du har köpt för något? Självklart. Det är main event. Okej. Okay. Är du redo? Lite. Är du redo? Ja. Okej, okay, kör vi. 3, 2, 1. Sådär ja. Vänta, de ser fortfarande inte vad det är. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. är du redo? Ja, jag är redo. Okej. Okay. 3, 2, 1. Ta-da! Vad är det för något? En gamingstol. Ja. Ah. Och du? Mm. Så tycker jag om dig. Oj. När du försöker vara bättre än mig. Men älskling, jag är bättre än dig. Men jag är stolt över dig. Tack. Jag är stolt över dig, man. Varför då? Du köpte ett nytt grafikkort. Du har en jävligt cool lavalampa. Ja, jag visst. Kolla, kolla. Det ser ut som brains. Den är för stenad. You good, bro? You good, bro? Men jag tycker vi kör igång. Ni får se en timelapse. Ja, så vi monterar kameran på det stativet. Kör vi en timelapse. Let's go to the beach. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session. If you get what I am saying. And they say that she's not easy. No, she's really complicated. But that only makes it better. And it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around. I've never hesitated. Ja, vad har du att säga? Det var för jävligt att bygga ihop. Jag fick damm. Ska du inte prosita nu då? Jo. Efter allt slit. Ja, vad säger du då? Bästa stolen. Alltså? Är du nöjd? Oh ja, kolla här. Den var såhär slide. Slide. Kör en kort cinematic på den när du sitter i stolen då. Du köpte en grej till mig. En gaming mus. Yay! Yay! Är du nöjd med dagen? Oh ja. Yeah. Din dag är inte slut än? Nej. Men min dag är slut nu i alla fall. Och jag hoppas ni har tyckt om den här dagen. Vloggen. Filmen. Det har jag gjort. Så ni får det skitbra så ses vi i nästa video. Nu spenderar jag alltid så mycket pengar. Jävligt. Vilka jävla armjävlar du har. Vilka jävla armar du har. Pumping iron. Ja. Älskling. Ja. Hur mår du? Jo då. Ligger du på? Ja då. Du vet om att det är inte lagligt va? Nej. Hej Evelina. Hej då. Jag kollar, den håller liksom inte ens i banden själv. Ska jag ta den eller? Oj, oj, oj. Jag hade också kunnat göra det där. Umpa, umpa, umpa. Jag ser inte det jävla in. Peace out! She likes to keep the party going. Got me feeling lonely. I want that body.